1292. För vilket värde på talet A är linjen AX plus 2y är lika med 12 vinkelrätt mot linjen X plus 3y är lika med 6? Kom ni ihåg att K1 multiplicerat med K2 är lika med negativ 1. Då är de vinkelrätta. Ska vi titta. Vi ska omvandla båda ekvationerna först i K-form. Så har jag AX plus 2y är lika med 12. Så löser jag y. Om jag subtraherar den här med AX båda led. AX. Så har jag 2y. Negativ AX plus 12. Dividerar jag med 2. 2. 2. Så har vi y. Är lika med. Negativ a halv x plus 6. Den andra. Så har vi x plus 3y är lika med 6. Ja, minus x där. Minus x. Den här är 0. Den där också 0. 3y är lika med negativ x plus 6. Dividerar vi allt med 3. Så att y är lika med negativ en tredjedel x plus 2. Så k1 och k2 måste vara negativ 1. K1 är negativ a dividerat med 2. Och sen k2 är negativ en tredjedel lika med negativ 1. Om vi multiplicerar allt den där med 6. Så har vi A. Ja, det är för tidigt kanske. Det är bättre att vi gör så här. Negativ A multiplicerar negativ 1 är A. Sjättedelar lika med negativ 1. Så A. Multiplicerar båda med 6. Så det blir 1. A är lika med negativ 6. Det vill säga. För den här 2. Blir vinkelrätt. Det måste vara A. En negativ 6. Det måste.